Stina Andersson från Arbetsförmedlingen, men inte bara det, ni har en speciell avdelning där, va? Ja, stämmer. Arbetsförmedlingen Kulturmedia. Ja, berätta om den. Det är en specialistförmedling kan man säga som jobbar med vissa lite svårare branschgrupper. Det är skådespelare, det är tv-filmare, det är musiker, dansare och så är det designer och formgivare. Mm. Och nu är ni på Marketplace Borås idag. Varför? Vi har samarbetat i det här projektet med dem för att göra en hel dag för avgångselever kan man säga på Textilhögskolan i Borås på kandidatutbildningen i textildesign. Vi har arbetssökande personer som har kommit hit idag och vi har personer som jobbar som frilansdesigners som får en möjlighet den här dagen att möta utländska arbetsgivare och svenska arbetsgivare inom textildesign. Det är representation från Kina, vi har representation från Indien, vi har Tyskland, vi har England och Danmark. Så vi är väldigt, väldigt nöjda. Och de här som kommer hit, de designer, var kommer de ifrån? De kommer från hela Sverige och det är en stor variation av designers då, både åldersmässigt och erfarenhetsmässigt. Vissa som sagt kommer direkt från skolan och går ut nu. Andra har gått ut föregående år, alltså förra årets avgångselever. Och många kommer då från sina olika företag, egna företagare som de är runt om i hela Sverige då. Har du följt de här länge, de här eleverna? Eller? Nej, det har jag inte gjort egentligen. Utan jag möter ju dem, förhoppningsvis inte kanske, som man skulle säga, bakom mitt skrivbord då. Men det här gör ju vi då för att skapa möjligheter och för dem att nätverka och få kontakter inom de här branscherna då. Innan de kommer till Arbetsförmedlingen, Kulturmedia. Ja. Hur länge har detta pågått? Det här är ett projekt som vi drog igång i oktober. Så vi besökte den största hemtextilmässan i världen i Frankfurt i januari. Där träffade jag då mycket av mina gamla kontakter och vi bjöd in dem till den här dagen här då. Sen gick vi ut med en inbjudan till alla de här personerna som har utbildningen och bakgrunden inom textildesign. Och här har vi resultatet idag då. Är detta nya grepp som Arbetsförmedlingen tar nu? Ja, vi kanske jobbar med ett i ledet menar jag. Ja, ett i ledet är det definitivt. Ja. Alltså, vi jobbar otroligt mycket med matchning, med företagskontakter, med Eures, alltså vårt utlandsförmedling, för att knyta kontakter och öppna vägar för arbete då. Inom de här lite svårare yrkesgrupperna då. Svårigheten med att vara designer idag, kan det vara att marknadsföra sig själv helt enkelt? Absolut. Ja. Och få chansen och möjligheten att få visa upp sig, det är ju det många inte får. Och det är det jag tycker är så olyckligt, för de som vi har här idag har otroligt hög nivå. Jätteduktiga designers som många gånger inte får en möjlighet då. Mm. Så det här är ju en möjlighet dels för dem då att få visa upp sig. Märker ni hur framåt och möjligt i marknadsföring att sälja sig själva? Ja, vi märker ju det, men det är många också som behöver jobba på den saken och lära sig det liksom, och tala om att de faktiskt vad de kan och vad de har för möjligheter. Man går lite efter passion och sånt där också. Ja, kanske. Också, men de företag som är här och besöker idag och tittar på de här designerna, det är ju alltså rent kommersiellt inriktade företag som är väldigt konkreta i sina önskemål. Vi ska ha mönster som säljer eller vi vill ha sådana vävda tyger. Så här. Så att det är också viktigt för både eleverna och de som kommer hit, egna företagarna, att de förstår liksom inriktningen på den här dagen. Då. Vad säger de när de kommer hit, de här från foreign countries? De är väldigt, väldigt nöjda än så länge. Nu har vi ju inte hunnit med så mycket, men de tycker det är en fantastisk möjlighet att få se samlad svensk design under en hel dag så här. Det tycker de är otroligt kul. Så de är här enbart för den här dagen. Och det är vi jättestolta för. Så det är kul. The next picture is Jaspis. It's printed on sateen with pearl print. The design is inspired by vintage jewelry. And my idea is that pearl print is like jewelry shimmer. Nu står jag med en av de sökande här, så att säga, Julia Flodberg från Jönköping, Borås. Yes, det stämmer. Ja. Mm. Varför ställer man upp på det här? För att man vill träffa företag och få möjlighet att visa upp sig. Mm. Du har förträffat de här stora nu då? Eller? Ja, precis. Ja, lite snabbt så. Mm. Är det lite pirrigt? Eller? Ja, jag tycker att det var väldigt pirrigt. Det var det? Ja, det var det. Men det var väldigt roligt. Ja. Mm. Vad sa de? De sa inte så mycket. De hann nog inte det. Han hade 10 minuter på sig.
Aha. Ja. Okej. Okay. Så det var jag som pratade. Och då gällde det att ha ordning på sina papper och sånt där, så att man var med att ha tid, så vet man precis vad man ska säga. Precis. Det gäller att marknadsföra sig själv ganska mycket här. Ja, ja, det är det. Det är bara jag som sköter det. Är det svårigheten idag när man är designer? Ja, det är det nog faktiskt. Och komma ut och... Ja. Ja. Hur gör man då mer än sådana här? Man får nog bara gå runt och visa upp sig på olika företag och kontakta folk liksom. Ja. Det, ja. Man får lägga i. Tycker du att det är bra med sådana här? Ja, absolut. Och det är träffar olika designers också. Ja. Det är också bra. Mm. Så det här, nu är du i ett hus här snart som kommer att bara myllra av designers, ja, och allting kommer att bli ett stort enda kluster. Ja, det är roligt. Ja. Ja, det verkar bli jättefint. Vad blir nästa grej du ska göra här nu då med dina portfolio-grejer här? Ja, jag vet inte. Det beror på vad som händer efter detta. Och sen så jag håller på att starta eget. Så att ja, får ta tag i det här och försöka hitta folk om man kan samarbeta med. Ja. Mm. Det här är ett exempel på en utställning jag gjort för Karin Larsson. Som till exempel var på Textilmuseet här i Borås. Och här har vi ju en filt som är gjort mot företaget Himla. Och här har vi en prototyp för en gardin. Och lite textiltryck som jag gjort. Screentryck. Och även en del digitaltryck som man gjort för kläder med tema träd. Så det är träd med olika former från paketgolv och sådär. Man måste ju vara ganska mångsidig här. Du håller på med design med gardiner, med textilier och tyg på trä och vad det är allting och så. Ja. Nej, man får många olika idéer, så det blir ofta att det blir olika vinklar och håll. Mm. Mm. Så nu väntar vi då på Julia att vi kan få se dig ute på Europa eller ute i världen snart. Ja, då, eller? Det får vi hoppas. Lycka till! Ja, tack så mycket!